Martin. Fan, den jäveln, den kommer ihåg, den mosar ju allt. Så nej, vi kör lite PP90 tror jag. Ska vi se, förhoppningsvis får jag de här Play for Fun 2000. Han vill inte jag ha mitt lag. Obama 8 Mad Bike. Vad är det för jävla namn? Alltså folk är så duktiga på att göra gamertags som är helt värdelösa. Så jag vet inte, men jag förstår inte riktigt hur de tänker. Men ja. Vi får se hur det går. The Sea Town och The Sea Towns. Den här banan kommer ihåg, den här man spelar sönder verkligen. Fast på TDM har jag aldrig gillat den här, för folk sitter bara i det här huset man ser på bilden hela tiden. Och så brukar de ha, vad fan har de? De har väl Claim och de där jävla Bouncing Betis hela tiden. Men vi får se. Det är PP90, jag ska bara gå full on rush här. Fast jag är ovan vid spelet, fast jag ändå som jag sagt, jag körde på matcher innan. Men det gick inte så fantastiskt bra egentligen, måste jag säga. Men det gick inte heller dåligt, så vi får se hur det går med rushningen helt enkelt. Okej, okay, team, nu går alla samma väg. Det är smart, för det finns ingen annan del på banan. Kom igen, nu tokrushar vi. Jaha, du står där inne. Då får du väl göra det där då. Hehe, jag rushar dig. Du scavenger. Okej, okay, bra work. Fan, den här kommer jag ihåg. Den köttar ju. 1v1, han tog mig. Men ja. Vad ska man säga, det är väl oturet mot campers. Okej, okay, ska du ta naden så varsågod. Så där ja, double också, där har vi den. Okej, okay, nu jävlar känner jag mig lite trigger happy. Vad har vi alla? Man borde egentligen ha Dead Silence, så folk sitter verkligen och lyssnar på det här spelet, men ja, vi får väl göra det bästa vi kan om situationen helt enkelt, eller teammates? Haha. Aha, okej, okay, ingen som har rolig humor, okej, okay, visst. Inte för att det direkt var ett skämt, men nu ska vi se. Åh, det gamla heliga camperspottet som man inte visste om det, eller? Som man inte visste om det heller. Biatch. Åh, de här killarna är ju skitbra. Men kom igen! Kunde inte jag fått den killen också? Så när man har för bråttom. Men jag sa att jag skulle tokruscha. Då tokruschar vi också. Visa vår manlighet genom att mosa i världen. Och antar att det kommer vara en här eller en här. Oh shit. Lite snabbare än jag trodde. The old camping spots. Får undra om gamla nidspotten funkar då? Nej, inte idag. Jag flankar om ni vet vad det är. De kommer aldrig förvänta sig att jag kommer bakom dem. För så smarta är de inte, eller också så dör alla, det är bra teammates. Eller också så sitter man. Åh, vad har vi? 11-4. Nej, inte så direkt bra, men Vi får se. Om vi kan åstadkomma. Okej, full av energi då. Druckit upp kaffe och nyss vaknat, så jag vet inte, då har man ju all energi i världen, känns det som. Samtidigt så drainas man ju ganska enormt när man möter sådana super. Good work, team. Ah! Kom igen! Jag trodde jag hade honom. Ta den ner i alla fall. Ooh, det är PP. I love it a lot. Kom igen. Jag vet inte, ska man bara springa hela matchen? Jag tycker inte det. Scavenger. The specialist. Jag vet inte vad jag säger just nu. Som sagt, bullshit. Jag vet inte, M3 har alltid varit kul, men det är mycket bullshit i det här spelet också. Jag hatar liksom grejen att man skjuter typ 5 skott först. Sen dör man på ett, känns som. Jag tycker inte om det. Men det är COD, det är Call of Duty ändå. Åh, oh, The Challenge. Jag behövde den för att levela säkert. Eller hur? Okej, okay, kan komma högre här, teammates. Och beredda. Eller inte. Man ska inte vara allt för säker. Jag tror fan att någon kommer spåna här. Nej, okej då. Nej. Där vart man förvånad. Woo!
Jag går runt. Det är bra teammates. Pusha. Visa er kraft. Nej, granat. Granat, spring. Grabbar, spring. Spring. Nej! Jag vet inte, jag tycker det är synd att alla bara kampar här. Men 19-7. Inte så pjåkigt. Bara vi kan vinna den här, då skulle det vara absolut bäst. Eller vad säger ni till mig? Skrattar ni med mig eller vill ni vinna? I don't think you want to win. Take my nade, you motherfucking camper. Okej. Okay. ACR, ACR. Men även ACR är nog spelets bästa vapen, skulle jag nog säga. Fast PP90 på andra sidan i närstriden mosar ju ganska hårt. Ta min flash. Buzzkill. Buzzkills. Ah, lite long distance. Ska inte köra så där direkt. Woo! Okej, var beredd nu. Var beredd nu, teammates. Nej, C4. Glöm det. Spring inte upp dit. Whoa! I will take you down all of the time. Oj, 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 oj. No more killing spree for you guys. Hör folk, men... Nej, inte challenge där. Glöm. Ta det i ditt huvud och sen tar du sakta ut utter. Man kan inte alltid rusha in. Pro tip. Kom igen. Fuck it then. Jag går runt like a true man. Eller inte. Men försökte jag få. 26-9. Men vi kan vinna i alla fall. Kom igen. Vinningen är allt. Jag trodde ni visste om det. Vinningen är allt. Men vad fan kan alla vara nu? Menar du på fullaste allvar att det är någon som har care package här? Shit! Haha, jag tänker inte ta ditt care package. För att jag bryr mig inte om ditt care package. Det är alldeles för överflödigt för min del. Okej, okay, det är ingen här, det är ingen här. Ho! Alla måste ha dött. Okej, okej, jag måste väga upp dit igen. Okej, ni går runt. Men vänta bara, jag är beredd, jag är beredd. Spring upp här. Så det är jag, va? Så det är va? Så sker inga. Oj, oj, oj! Headshot, dropshot! Ha, så kan det gå ibland. Älskar, ja, men det är ganska bra. 39 då, det måste jag säga. Det var rätt bra för typ femte matchen för idag, men... Jag vet inte, samtidigt inte... Jag har ganska hög standard oftast på MV3. Jag menar, så svårt är det inte. Men i alla fall, jag kommer definitivt köra mer live kommentarer på MV3, Black Ops 2 och Ghost. Och allt det där. Så att, jag vet inte, det blir lite då och då när jag väl känner för det, men... I alla fall, jag 33... Alltså, mina teammates var inte direkt de bästa, men vad fan, vi vann ändå. Jag måste ändå ta åt mig hela äran för det. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Så hörs vi i nästa video, vilket är imorgon, så... Hej då, hej då.